Solen skiner. Herrskapsfolket spatserar i parken, badar i havet och snart är det dags för den krusellska festen. Det var mest stockholmare som kom. De bodde för det mesta inackorderade runt om i stan. Men det gick också att få helpension på societetshuset. Strömstad har långa traditioner som kur- och badort. Första gången gyttjebad omtalas är år 1783. Det finns badhus med badläkare, lerbehandling, massage och gymnastik. Men på senare år har havsbadandet blivit allt mer populärt. Numer badar män och kvinnor på samma strand och badbåtar går ut till de omgivande öarna. Semestrande och nöjesliv är dock något som långt ifrån alla kan kosta på sig eller har tillträde till. Pappa var häradshövding, så vi fick vara med fast det var ett segregerat samhälle. I allén efter ån gick bara sommargästerna och det kallades för snobbrännan i folkmun. På kvällarna spelades musik i parken och jag undrade varför folk stod utanför parken fast det fanns så gott om plats på parksofforna. Någon gång såg jag till och med en som gick och vaktade utanför parken så att vanligt folk inte fick komma in. Men för sommargästerna och de bättre beställda strömstadborna är sommaren ett pärlband av fester. Vi dansade 6 dagar i veckan och på den 7:e tvättade vi håret. Ena dagen var det Laholms restaurang, andra parken, tredje bryggdans och så societeten förstås. Och kavaljererna var det ingen brist på. Sommarens stora begivenhet är den krusellska festen som har nästan 100-åriga traditioner. Den anordnas till förmån för att fattiga människor från Dalsland ska kunna komma till Strömstad för bad. Arrangörer är badgästerna själva och det är även de som står för diverse uppträdanden. En gång uppträdde jag utklädd till negress och sjöng sånger. Det var ett väldigt show att få bort färgen som jag smörjt in mig med. Mamma var väldigt aktiv. Hon hade hand om basaren och badgästerna kom med gåvor som auktionerades ut eller som blev priser i de olika tävlingarna. Nästa dag, dags för segling med kostersnäckor. Och som tur är, med tanke på nattens festligheter, infinner sig den rätta vinden vanligtvis först vid 22:30-tiden.